Ja, då står jag med Daniel Adams-Ray som ska cykla Vätternrundan alldeles strax. Hur är känslan? Pirrigt. Nervös. Det är jävligt starka cyklister jag ska försöka ta rygg på. Du är ju med i Skoda Cycling Team och har levt som ett proffs här nu enligt den devisen de kör med. Hur har det varit? Alltså jag har absolut inte levt som ett proffs, men man har fått hjälp att kunna typ kunna träna som ett proffs i princip, antar jag. Minus massa träningstimmar. Hur har det varit då? Nej, men det har varit grymt. Jag har tidigare inte tränat så strukturerat. Det har varit väldigt coolt att få input från så erfarna cyklister. Så att skapa bra struktur i träningen och få ta del av massa erfarenhet som man uppenbarligen saknar. Jag har hållit på med fjantsporten triathlon innan. Och då blir allting lite mellanmjölk. Men nu har jag gått in och liksom satsat på cyklingen för att kunna klara av det här. Mm. Och vad är det som lockar med cyklingen då? För det är barnsligt kul. Jag får samma leende på läpparna som när jag var liten. Alltså inte hade tajta kläder på mig. Utan jag kanske körde BMX mer. Dels det, bara det första primära att det är kul. Men det andra är att jag tycker att jag får ett lite skönt avbrott från allting. Att det bara uppstår lite tystnad i huvudet. Jag lyssnar inte på musik när jag cyklar. Jag cyklar gärna själv också. Mm. Den stunden uppskattar jag att det döds.